Den här dagen kommer att bli helt knäpp kul. Det där tar vi. Men när vi har den och den kan den bli mega diva. Och det kostar 100 DNA. Så då klickar vi på den, okej? Okay? Nu! Du kan ju ta ett tag. Vi tar det här hela dagen. Tante. Ja, nu är det den här. Vänta, har inte vi här med den då? Nu är det det alla har väntat på. Gud, tänker jag. Gata läckigt. Nu har du den 900 lite jag skadat ju. Ja. Men här är bra. Och skadat lite. En sniper där ändå. Jag tyckte att det skulle bli bra. Men okej. Night, inte night. Lätten, jättelora. Jag skulle inte använt den. Jag vet inte om jag hade den här. Nu kan jag göra hit min tågel. Jag kan inte bara rita. Mm.
mitt del. Välkomna, jag heter William. Det här är min YouTube-del med nya spelare. Nya. Jag kunde gärna att det gör det. Ni hittar mig någon gång. Men nu kan vi börja. Det här är... Det kan inte stå där. Eller där. Och så tycker vi är bra. Håll era hattarna. Nu blir det coolhet. Nu ska vi klicka där. Hämta de med mig. Andra. Adrima. Tycker jag tar ett tag innan vi tog den där. Det kan ta några veckor. Eller månader. Jaha, jag tar kronor vi vill ta det idag. Nej. Oh. Det här. Wow. Den där har jag inte gjort. Det är något vi inte vinner. Halleluja. Pengar. Det är bara något att fråga. De vann borta. De vann då. Det kan bli läckigt när det kommer blod.